Här har ni alltså de som ska springa 10 000 meter. Vainio står och småsnackar lite grann med Per Wallin längst där till höger. Lars-Erik Nilsson i mitten ser koncentrerad ut. Där har ni de två. Vad kan de ha pratat om så här sekunderna före start? Ja, där sticker alltså Wallin och Wainio, men ni ser ju själv att våra sändningstid har vi rökat till om de ska gå runt. Ja, svenskarna kan ju lugnt överlåta initiativet till Wainio och kompani i alla fall, för det är ju liksom upp till de herrarna att göra någonting. Svenskarna har ju egentligen ingen anledning att låta det gå fortare än så här, men det ser ju rarvigt ut onekligen. Många långsamma starter har man sett i sitt liv, men jag undrar om inte det här tar rekordet. Vi tyckte det gick långsamt på 1500, men det var ju rena sprinterloppet. Nu blir det något bättre i alla fall. Det är ingen finländare som vill gå fram och göra någonting. Så då får Wallin ta ett litet initiativ i alla fall. Därefter alltså Wainio, sen Lars-Erik Nilsson. Därefter Liotto, Mats Eriksson och Kekkhöle. Wainio tittar sig om. Går han ner och snackar med Liotto. Och så Wallin ligger och småpratar och ler. När Lars-Erik sticker upp och kanske då tänker öka tempot något. Jaha, var det då så att Finland här vann en kamp. Akta dig Per, nu rycker jag sådana serier. Ja, vi ska återkomma till 10 000 meters löparna som ju ska vara med oss i en halvtimme. 2.57,5 gick första kilometern på. Nu har det ju i alla fall blivit någonting som liknar löpning av det här. 2.58 säger du då. Det är lättare. Liksom. Wainio springer ut i andra banan. Ser sig om. Jag blir på tredje. Ingen springer på första banan. Ska vi fortsätta så här så blir det 10 300 meter eller något sånt där. Nej, han går ner igen på innen. Wainio, det ska jag ju göra i kurvan. Det blir alldeles för långt att springa annars. Ingen ville gå upp. Av svenskarna så är det alltså Lars-Erik som är på andra plats. Det är Mats Eriksson på tredje. Och Per Wallin på fjärde. 2000 meter passerades på 5.48. Det var en andra kilometer på 2.50. Lite bättre fart alltså. Och nu är det en kilometerpassering igen. 8.38 på 3000 meter och ännu en kilometer på 2.50. Och det är ju ganska, det är ganska hygglig fart, 2.50 per kilometer. Ja, någonting måste ju hända. Nu har det hänt något i det här loppet. Nu vill inte Lars-Erik dra längre. Har de gjort en överenskommelse mot Rom med Wainio att okej, vi hjälper dig med det här, men du får sticka fram då och då. Och nu kommer Wainio fram. Och Lars-Erik lägger sig bakom. Mats därefter och så Per Wallin. Liotto och den lille Kekkhöle är sist utav de sex. Och där har Kekkhöle legat hela tiden. Och Liotto förresten också. De har legat där bakom två. Det är inte allt som hjälper till att dra. Och det är inte Mats Eriksson heller för den delen. Han brukar aldrig vilja vara med och dra det framme. Farten sjönk lite grann på den fjärde kilometern. Passertid 11.33. Det betyder att den gick på 2.55. Hoppsan, ser man på. Mats Eriksson är nu framme i täten och drar. Det var väl bara för att man sa tvärtom förut då, att han aldrig brukar göra det. Hur var situationen i fjol efter första dagen i herrkampen? Jo, då ledde Sverige med 110 mot 94, det vill säga med 16 poäng. Just nu så leder vi med 8 poäng, när alltså 10 000 och stafetten återstår. Det kan ni ha som ett litet riktmärke. Men nu vann ju Sverige ganska stort i fjol. Nu sticker Wainio.
Ja, det var väl det vi satt och liksom och väntade på, att han måste göra någonting någon gång. Weinjö gör ett jätteryck och får också en stor, stor, stor lucka. Till Nilsson, till Eriksson, till Wallin. Men andra finländare, Liotto, har också svårt att haka på i detta ryck som Weinjö nu åstadkommer. Weinjö 20 meter efter de tre svenskarna, 10 meter efter Liotto och 35 meter efter så har vi Kekkylä som väl nu får anses som avsågad. Undrar om inte loppet avgjordes här egentligen. Och så blir det då fart i klungan där bakom. Det är Liotto som sticker upp. Och Per Wallin hänger med. Och Mats Eriksson hänger med. Och nu blir det en fantastisk spurt de här tre emellan. Lars-Erik Nilsson kan inte göra någonting åt dem här. Jag undrar om inte svenskarna ska kunna göra någonting åt finländaren. Så att det ser ganska enkelt ut. Och Mats Eriksson och Wallin har ju båda förmågan att spurta. Hur är det med Liotto som drar hårt, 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 hårt 300 meter från mål. Men Wallin hakar på. Mats har kanske lite mer besvär att haka på, men gör det. Nilsson är av. Men Wallin ser väldigt fräsch ut. Mycket fräsch. Nu sticker Wallin uppe på andra plats. Nu sticker Eriksson upp på tredje plats. Och Liotto är väl nästan avhängd. Ja. Weinjö mot mål. 50 meter kvar. Kommer att vinna, men det blir svensk på andra och tredje plats. Och det tackar vi för. Weinjö suverän seger i mål där. 28-35. Och så sticker då Wallin ifrån Mats Eriksson och blir tvåa. Mats blir trea. Liotto fyra. Lars-Erik Nilsson femma. Och Kekkylä har ett halvvarv kvar att avverka. Lars-Erik är i mål alldeles där.